Denna lilla pigga krabat heter Cinclus cinclus på latin, som betyder en vid vattnet levande fågel. Men vi känner oss mer hemma med namnet strömstare. Genom sitt märkliga beteende i biotopval och utseende har strömstaren försetts med många namn i den svenska folkliga ornitologin, som exempelvis forskar, ågubbe, vattenstare och strömpräst. I den samiska kulturen fanns föreställningar om att dess utseende har den fått på så sätt att strömstaren hade stulit prästens krage och satt den på sitt bröst. Prästen skulle då ha jagat honom för att ta tillbaka sin krage, men sedan gömde sig fågeln i vattnet, och så gör den än idag. Nu i vinterskrud flyter ån fram stilla och värdigt, men för bara någon mansålder sedan flottades det timmer här för vidare resa. Men spåren finns kvar, slägghamrade och fastvuxna, i väntan på något som tagit slut för länge, länge sedan. Det gamla brofästet skvallrar om att den lilla byvägen hade en helt annan sträckning fordom. Här vid åns tillflöde byggde flottningsföreningen dammen, som hade stor betydelse under flottningsepoken, med möjlighet att anpassa vattenflödet efter behov. Tvättstugan vid ån användes flitigt av människorna i de 7-8 gårdar som då utgjorde byn. Den nu raserade kvarnen försåg byn på 30-40-talet med ödeström, men nyttjades från början enbart till att mala säd i, främst för bönder på gårdarna och fäbovallarna i dess närhet. De gamla knuttimrade båthusen står och knäar i södra änden av sjön. Och de stugor som tidigare hyste den fasta befolkningen i byn tjänar nu som sommar- och fritidshus. Nu står de där snöbeklädda och ouppvärmda över vinterhalvåret, innan vårsolen och värmen lockar människorna tillbaka. Skindra, den största gården med sin imponerade ladugård, herbergerar numera inga djur alls, men står som ett monument över flydda tider. Här, Per Nils Persbondens vita gård, där det sägs att han reglerade dammluckorna via vajrar från övervåningen. Strömstaren är helt beroende av vattendrag, fågeln är kraftigt byggd och härdad att trivas vid strömmande vatten. Den saknar simfötter men är trots det en skicklig simmare. När den dyker använder den sig av sina vingar att simma med, och väl nere promenerar den på botten för att leta sin föda. Fågeln har en tät dun och fjäderdräkt, och i kombination med en rikligt fettavsöndrande körtel så håller den sig varm och torr.
Minusgrader i luften, underkylt vatten i forsarna och råkalla köldimmor över de öppna forsavsnitten hör till strömstararnas vintriga vardag. Nigande på sin favoritplats i ån kan strömstaren helt plötsligt yttra sin glädje över vinterreviret. Nu står hon där kvarna och liksom klänger sig krampaktigt fast i strandbrinken in till forsen. Kämpandes för att inte trilla i åa. Det är inte mycket med henne nu längre. Där hon svankar och kröker rygg. Hon är lite sne och åderlåten, väderbiten och knarrig. Och hjulen har för alltid stannat upp mitt i den rörelse som skulle bli den sista. Hennes mössa av tegel har gett vika för vädrets makter. Hon läcker så hon läcker. Inne i henne leder en trapp upp till ingenting. Ett namn är nedtecknat när allt fungerade. Några blyertsstreck i hast skrivet och stoltheten att vara behövd ännu levde kvar. Annars mest kaos inombords. Allt har rasat och ingen hittar sin plats längre. Det som av idoga händer var skapat skattar åt förgängligheten och likt en simpel brädgård av rammel och bröte ligger delarna utspridda som vore det omkullvräkta av en jättehand. Aldrig mer kommer kvarnen genomstrålas av den uppåtgående solen genom sina springor och luckor. Aldrig mer kommer kvarnstenen att mala säd till mjöl. Aldrig mer bärs de dignande mjölsäckarna ut från kvarnen. Allt har haft sin tid. Men jag tror att lyssnar man riktigt noga kan man ana ett djupt suckande ljud. Kanske är det rent av från kvarnens egen själ. Genom kvarnens öga ser man strömstarens födojakt. Den går vidare som om inget har hänt. I hans tillvaro existerar bara ett nu. Det gäller att överleva dag för dag. Vattendragen med sina småbäckar från sjöar och våtmarker är värdefulla för växt- och djurlivet och rymmer stor biologisk mångfald. Just strömstaren är ett bra tecken på att vattendragen är rena. Menyn för strömstaren består av nattsländornas larver, främst de så kallade husmaskarna som de söker och fångar. Och så länge det finns husmaskar och andra insektsarter att fånga och äta går det ingen nöd på strömstaren. Såg du blinket i hans öga? Man får titta noga för att upptäcka denna genialiskt kamouflerade gynnare där han sitter och vilar sig mellan födodyken. Så utomordentligt anpassad till sin miljö, som ett svartvitt smycke sitter den mitt i strömmen med sitt vita bröst och i övrigt mörka kropp smälter strömstaren helt in i sin miljö.
Det vilar ett visst vemod över den raserade kvarnen. Här har människor arbetat och trott på livet. Nu har kvarnen gjort sitt. Flottningen är för länge sedan avslutad. Människorna finns på annat håll. De mänskliga spåren är i det närmaste utsuddade. Men ännu skönjer man avtrycken från den vid vattnet levande fågeln, strömstaren. Strömstaren sitter vid isbrämad fors. I timmar han stirrar in i det sugande, gurglande virvlarnas natt. Ljudlöst dyker han ned och länge i djupet han irrar, sökande mörker besatt. Frostig förkrympt är din värld, tvingad till en frostpinad fors. Fången av det sugande djupets hunger kastar han sig nattblind ned i virvlarnas svarta och grå. Stigen så ur mörkret igen, han sjunger sin strof likväl ändå. Thank you.